Hej! Anna Engstam heter jag och är generalsekreterare på SOS Barnbyar. I år har jag byggt ett pepparkakshem istället för ett pepparkakshus. Och det är för att det symboliserar ett tryggt hem där det finns trygga vuxna som man vet kommer vara där under en längre tid. Vuxna som kan ge en kram när man behöver det, som kan ställa fram en frukost på morgonen och där det finns ett trygg plats att sova. Så jag tänker, gör ett pepparkakshem ni också. Tack.